Ja, vi går vidare i programmet. Vad säger ni om det? Bonde söker fru. Det har ni koll på, eller? Ja, stenkoll. Andra avsnittet för den här säsongen gick bara för någon timme sedan på TV4. Där finns en kille som jag tror kommer bli lite grann höstens TV-favorit. En bonde som heter Fredrik. Så här såg det ut på hans speeddate som han hade för någon timme sedan på TV4. Hej. Hej. Lena. Jaha, okej. Jaha. Vad är det med köna och raggarbilar och sånt? Är det någonting du är intresserad av eller det? Ja, nej, inte så mycket. Okej. Ja, vad värdesätter du annars i ett förhållande eller hur tycker du det ska vara så det ska, ja. Vad sa du? Jag blir tyst. Man blir lite rädd. Det blir man ju att man vill helst få igång ett samtal då igen. Men sådana sätt kan man ska vänta lite grann och låta henne kanske hon vill ha någonting hon vill fråga också ju. Jajamän. Jaha. Det är fint på lantet. Vad sa du? Det är fint på lantet. Ja, ja. Visst är det ju så. Ja. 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 Jag kan bara säga det. Ja, nu har gått 5 minuter. Jaha, 5 minuter har gått. Ja, det är tjena. Jaha, du har 5 minuter gått. Nej, jag vet inte. Det är bara, det var inte där. Det klickade inte till direkt. Det där var inte där. Men, sånt direkt. Utan det... Fredrik! Är du med oss på telefon? Fredrik, är du med oss per telefon? Jajamensan. Tjena Fredrik. Hallå! Välkommen till TV om TV. Tackar. Vi satt precis och kollade på din speeddate här. Ja. Yeah. Det kändes lite stelt. Det kändes som att det inte var någon riktig speed i den speeddaten. Du fick lite tunghäfta där med en av tjejerna. Ja, vad fan var det som hände? Just. Vad var det som hände? Nej, det var väl första tjejen där som kom in och sånt, så var jag lite nervös i början. Ja, men sen lossnar det, eller? Ja. Hur mår du? Är det bra med dig? Jajamensan. Men nu är inspelningen klar och sådär, och hela Bonde söker fru avklarat egentligen den tekniska biten för dig. Nu kommer det bara själva programmet och den smällen. Ja. Hur har du förberett dig? Nej, då är det... Nej, men det ska bli kul att se. För det är väl när vi ser hur det håller blir ju, så... Kollar du på programmet? Ja. Vad tyckte du om episoden idag? Vad sa du? Vad tyckte du om avsnittet idag? Jo, det var roligt. Ja. Så var det. Du, jag tänkte på en grej. Det här med att vara bonde och sådär. För ett par år sedan så var det nästan som ett skällsord. Man kallar folk för bondjävel och sådär. Men nu i TV4 har du gjort det till något väldigt charmigt och så. Mm. Vad har du att säga om det? Är det... Nej, det var roligt att de har med sådana... Det är sådana här program också om lampor och sånt också i TV, så där gör lite kärlek och sånt, så det är roligt. Ja. Vem är det som vem av de här tjejerna vinner? Ja, det kan jag inte säga. Kom igen. Nej. Kom igen. Nej. Fredrik, får jag fråga en grej? Är du lyckligare nu än innan du gick med i programmet? Ja, det kan jag inte svara på. Det var en jävla trixare. Ja. Marcus, har du någonting du undrar om Bonde söker fru när vi faktiskt har en livslevande av bönderna med oss här? Har du googlat dig själv nu sen serien började gå? Är det någon skillnad i träffantalet? Nej, det vet jag inte. Du har inte googlat dig själv? Nej. Du har inte det? Du, vet du vad? Vi skiter i programmet ett tag. Hur går det med gården och djuren? Jo, då det går framåt när det inte regnar. Det inte regnar? Jag trodde regn var bra för en bonde. Ja, det vet lite väl mycket den sista tiden. Jaha, vad innebär det här för dig? Nej, det har varit lite svårt för att komma ut på åkrar och sånt. Det har varit mycket vått och sånt just. Så. Är det inte jobbigt att ha ett jobb som är så totalt utlämnat åt ödet? Jo, det kan det vara ibland ju. Ska du inte investera i en jättestor presenning och bara blåsa upp över alla marker? Jo, det är varit fint ibland. Jag vet inte, vad har du för djur? Jag har suggor och smågrisar. Ja.
Men vad ska du på åkrarna göra då? Ja, det är... ja. Va? Det här, vi är stadsbor, vi får be om ursäkt för våra till synes korkade frågor här. Men du har alltså grisar, men sen har du åkare då, som du skördar också? Ja, jag har ju då spannmål som jag har till djuren, så här potatis och betor, sockerbetor och konservärter. Ja. Då får vi hoppas att regnet är på din sida då, framöver. Ja. Och framförallt kärleken. Men någonting måste du kunna säga. Vilken är din... Finns det några andra frågor man kan försöka... Vilken är din favorit efter det här första programmet då? Jag säger ingenting. Har du skrivit på något typ av tystnadspliktsavtal för det här, Fredrik? Jag kan inte säga någonting. Jävlar, du... jag får säga att jag har inte sett allting utav Bonde söker fru, men i alla fall, än så länge så är du klart min favorit. Okej. Okay. Det kan jag säga till dig, Fredrik, att du kommer bli lite av en tv-karaktär den här hösten, så att bered dig på det. Börja tänka hur du ska maskera när du går till ICA och handla, om du vill vara osynlig och sådär, för det kommer du behöva. Okej. Okay. Ta lugnt, mannen. Lycka till med regn och så vidare. Jamen. Tja. Hej då. Nej. Han kommer bli lite som han Andreas, han med Jessica. Vem var det? Han med Bodde som ville ha hon med stora tuttarna. Ja, jag förlorar det.